vi bør jo vel gå bortover, så skal jeg tenke etter hva det var jeg har ment og sagt. Det har jeg glemt nå, men at det får vel komme etter han. Jeg har alltid tenkt meg selv et originellt slut på livet. Det skal ikke være noe å gå der alldagligt, så at den ligger på en langvård og tyner bort, eller dør i noen der modern sjukdom. Utan jeg funderer nesten på et tag om jeg skulle gå for meg gøtt eksempel og innføre etestupan igjen. Så når jeg da blir ungefär så det drygt 100 år, har jeg vel rekten med, då skal jeg vel være klar med de fleste projekt. Då säger jag det att nu tar ni denna släbötten och så kör ni med till Enkulberg. Och så du som är stor och stark och du som är kvick i armarna, säger jag. Du tar i bena och du tar i armarna på mig och så sätter ni en riktig fart. Och så när jag säger kör iväg så slänger ni ut mig efter stupan. Och är ni inte riktigt säkert på att jag ordentligt dö, säger, så kan ni runda stenblock efteråt. Sen då så får det bli begravning och kremation i vanlig ordning. Jag tycker detta låter lite intressant. Vad tycker ni? Vad många år tror ni har möjlighet att vara med förresten? Ja, det här med berättandet är ju någonting som han alltid har haft med sig, vad jag förstår. Och alltid varit intresserad av historia. Många tycker väl att ja, han är en rolighetsminister som... Ja, du ljuger. Men då säger han själv, nej, jag ljuger inte. Göran Kvarntorp ljuger aldrig. Utom, ibland då tar jag i, men då tar jag i så att det hörs. Ja, det här ställ då, Kvarntorp som det heter, 1894 då, så ropföll för min in den här egendomen på exekutiva auktion. Ja, i detta hus då så växte den ju upp, den småpök, men den fick ju naturligtvis inte gå i all römma, för det var ju finrömmen dels. Den hade ju lite begränsade ytor fast den där stort då. Och här in då, i det som var gammal farmors rum, där bodde ju då alla möjliga typer av drängarna när han växte upp. Det var ju Kanjaks Nilsson och Överrocksgubben och Rydén och Wikner och allt vad de hette, så. Det var ju originella figurer som en kanske tog intryck ut då. Och även lärde sig en del då, både positivt och negativt givetvis. Ja, en begrep ju detta att den här egendomen då skulle en ju ta hand om. Och där fanns ju bara den vägen utstakad. Det var ju bara en enda rak linje. Och den gick ju över åkrarna här. Och var ju begränsad av skogen här. Men då hade den ju den så rasande turen att den hade pollenallergi eller hösnuva, som de sa. Det var väl det som var mis smala lök. Annars så har jag ju sött i järngrepet här och inte haft när han har varit på. För då har han ju blivit inslusad utan att en själv kanske har begrepp hur det har gått till. Sen har gått här som ett byfån och inte haft och gjort något med folk, för det ligger ju lite avsides här. Och han har fått försökt och klart ut ekonomin så gött det har gått och levt kanske som en eremit på något slags självhushåll. Sen var det kanske lite otur att en hade ju föräldrar som var två generationer äldre än en själv. Och det är klart att det kanske hade en viss påverkan det med. Och så hade väl det i sin tur på bägge höll uppfostran som var mer gammalvara än omgivningen var då. Så jag vet att jag berättade ju en episod ett tag för att åka där människor var väl psykologaktig. Jag tyckte det var intressant och hon lyssnade med väldigt stort intresse. Det var ju både på sköj och pratade om detta. Hon sa ju att det här är ju rena rama 1600-talet. Så jag rädd skratt för mig själv. Jag sa att det är väl inte alls som
är född i mitten på 1900-talet och är fostrad i 1600-talets anda. Rent psykologiskt så var det väl ett slags Sibirien på något sätt. Det var ju ega värld och till träffkamrater och så. Det var ju uteslutet, för det skulle ju nästan vara tungt vägande och skäl. Det kom ut när grannstög och träffade någon. Då skulle en Johanna ärende dit, och det var ju ett ärende då som skulle vara godkänt ner på. Så ibland då så arrangerade en ju saker och ting och nästan gav sig lag med grannar. Alltså det hette på någonting, så jag var tvungen dit. Och då kom en ut lite grann och träffade folk. Och här är denna gammal karta jag ritade upp i mitten på 60-talet. Det var 1962 som jag rensade Joapoland, ett farmin, och fick några öre för varje år där, så jag fick råd till att köpa denna generalstabskarta som de sa på den tid. Och den var ju liten i skala först då, så all väger var ju inte med än. Jag gick väl efter dessa och varla uten sig för mig, och sen ritade jag upp egen kart här då för att få med gångstiger. Och det var väl detta som blev grunden till att vi började med dessa vandringar efter gamla vägar. Turen känner terrängen så pass. En var inte gammal när en började ränna i skogen. Men en har nött det här åt idag. Men nu ska baktal vad jag kallar för Mellasten då. Alltså stögat Inger och Kjell. Så blir jag ju lite full i skratt när jag passerar där. Inte riktat emot dem, utan jag tänker på en äldre generation. Jag tänker alltså på mor till Inger, Hjördis född Nystedt, Hjördis i knägen kallad. Det var nämligen så att hon kom ju upp för ett litet törpställe upp i Östmark. Och i beredskapen så var ju min far förlagd i detta törpstället när det gjorde beredskapstjänst. Och har jag förstått det rätt så hade han ett gött ög till Hjördis. Så jag brukar nästan säga det till Inger ibland på sköj att det är halvsystra. Detta kan ju bli dyrt om det vill säga ill förstås, men det finns väl inga biologiska bevis vad jag vet i alla fall. Det var väl så att Hjördis hade nog lite intresse utav farsan med. Så kom på besök till Kvarntorp. Och far min var ju så måttligt romantiskt lag där, han tänkte sen så att när det kom ett kvinnfolk extra, jaha, nu kommer det lite mer arbetskraft. Det var bra det. Det var bra att du kommer, sa han. Jag ska ta upp törv på mösen idag. Och jag antar att Hjördis då tänkte att detta var en förevändning bara, så det skulle ha blivit något riktigt trevligt utav detta. Men hon fick ju stå med klohaka där och lyfta upp tunga törv då när han stod ner i mösgrava och skar lös med span. Så sen var det slut på romansen. Och ni kanske ser när ni passerar där att det står gammal riksgräns, Sverige-Norge. Detta trodde jag inte på en gång i tia, jag trodde det bara var prat. Det var alltså Jenny där sjör i Vika som pratade om detta. Hon var 97 år då och påstod att gammal norsk-svenska gränsen då en gång skulle ha gått efter Gårdsjöälva. På den här skia där vi står nu så skulle den sista norske kungen har varit Ola Tryggvason, och den första svenske då skulle ha varit Ola Skötkonung. Jag för min del tycker att det var bra om den här gränsen har varit kvar. Då har jag bott på rätt sida, så jag släpp i EU. Men sen då så siktade jag in mig på lumpen som de sa. Och jag fick ju order dem hemifrån att jag skulle försöka ta mig därifrån så fort som möjligt. Men det såg jag ju till att inte jag gjorde än att jag blev kvar där. Och det var ju liksom frihetens klocka detta, för nu förlorade far min grepe på mig. Och då passade jag ju på att söka in då på elteleteknisk linje i Torsby. Då gick jag ju där i 2 år och sen var jag utbildad elektriker och fick mig ju arbete. Så då gick ju allt, kan en säga, sin naturliga utveckling.
Han sa väl det där för mig. Det är klart att det var ju inte illa, men det kanske var när räddningsplankan hade i åtanke, eller om det möjligen var för att skrämma till någon slags underkastelse på något vis. Ja, det är inga andra råd än att ta hit någon pöjk och fostra upp hemmensyn från någon som tar hand om det här. Det är enda utvägen det. För nu är ju inte du hem längre heller. Du höll på med detta elektriskt, så det här har ju gått alldeles ett helvete alltihop. Det var ju ingen vidare dom, men en annan trivdes ju givetvis, för den har ju tejsat ur vad som var meningen. För här var det ju, utan till min ill på något vis, så var det ju rena rama Sovjetstaten. Det var ju ofta så med far min att jag ska jämföras med andres unger och vad duktig det var och vad dålig jag var, och jag ska försöka nå upp till detta. Naturligtvis så bryr jag mig inte så mycket om detta. Jag blev bara skinnig och tänkte att gubbjävel ska väl få igen en gång, tänkte jag. Ja, det där sista var inte officiellt riktigt, men tankarna kommer ju givetvis när jag ska klubbas ner. Då möter den ju emot. Och då tar han om för mig. Har du sett ungra på enkul, sa han. Det är inte högre än ett varhan, och ändå kommer dessa två stycken kommer de med den här koa och ler hit i tjuren. Det är nu att ta intrycket året. Det är ungår som det blir nu ett året, ska du se. Försök att leva upp till detta om du kan. Och jag kan ju även tala om att till i den här koa kanske inte var så svårt. För jag minns detta en gång, att ett tag så kom den där koa hem till Kvarntorp utan att det var någon med. Vad är du funderar på nu då? Jo, jag glömde på att häva garderoben här så. Mm. Det blir väl bättre om lampan sitter i tak på den, va? Det brukar ju bli bra när du kommer med idéer. Ja, och så tar jag brytor på insidan vid låsen där. Och ja, folk frågar väl ibland var vi träffas, Göran och jag. Och det var på hembygdsgården i Ransäter. Det var släktträff där då. Vi bara sprang på varandra ut på gräsmatta. Sen träffades vi lite senare. Jag bodde i Uppsala på den här tiden. Och faktiskt för några dagar sedan så var det 20 år sedan som han bara damp ner hos mig. Hej, här har ni mig. Jag hade en väninna hemma och vi satte upp en väv. Så kom han ner intrillande då på den kvällen. Ja, det uppstod väl tycke, och så gifte jag oss 1985. Vi bor ju så väldigt gott här ute. Det är ju Görans fädernesgård, och han skulle väl svårligen kunna flytta härifrån. Och jag trivs väldigt bra här, så jag ångrar ju inte att jag hamnade här inte. Museet då, det fick jag ju idé till när det som har renderat utom mig här då slut med att de har vanliga höbaler in här. De gick över till rullbaler, så det blev ju tomt här uppe, och det var ju bara en hel hop med bös här och skräp. Och så hade jag ju en väldig hoper med gammal jordbruksredskap stånas här och var i uthusa. En del stod ju till och med på här. Var uppställt någon gång under farmins tid och jag blev stånas kvar. Och då tänkte jag det, att det har stort fint höränne. Det är ingen nöta. Så jag plockade väl upp här, och under tiden då som jag höll på med detta så kom jag ju tänkt på det, att det kanske kan vara lämpligt att ta inträde.
Och då får han ju lite bidrag till dessa rysk familj hans. Men försöker att hjälpa till bäst förmåga. Så det är det. Kvarntorps jordbruksmuseum som jag kallar det. Och här är det ju en hel del som jag har fått ihop. 80% utåt det var tog som har varit här på gården. Men en del grejer har jag ju fått utav folk och en del har jag till och med köpt. Stora kyrksparken kallar jag den här. Det är ju en träspark. Någon gång ifrån slut på 1800-talet skulle jag tro det är ju en fin grej. Och här är det ju inte någon där skötkärrev de kallt. Det var ju inte någon där som de ställde upp sängar och kejsen under Portugalien på. Så skyndes över hemmansgränsen så de skulle släppa betal begravningar. Och sen är det kyrkslen här då. Åkslen som är gjord bort i Hänsgård i Västra Äntevik. Det här kom ju som byggsats. Jag brukar säga att det är väl dåtidens svar på Volvo 760 ungefär. Här kommer katta med. Hej Kisse. Hej Tigris. Kan du prata i huset? Kan du prata i huset då va? Och det är ju tur att kärringen har sett fart på en gång i tia. Vi var ju på turistresa till Finland och så såg vi ju då järnridån där och Ryssland på andra sidan. Och det var ju Sovjet på den tiden då förstås. Och vi sa att det skulle vara roligt att se oss där på andra sidan den här gränsen. Så då blev det token att 1991 då så var vi med på en sjö- och flodkryssning. Som gick då ifrån Sankt Petersburg upp för Neva då. Då träffade vi ju folk på den här båten, ryser. De bodde ju längst ner i då. Och vi bodde ju höger upp och vi talade ju vid dessa gång på gång och vi satt ju ner i deras hytt och pratade. Och på något vis var det samma folk som oss. Vi var lik på något vis och detta är ju då i år, det är ju 12 år sedan i alla fall och vi har ju fortfarande god relationer med dem. Har Schalsta min i Madrid? Jag pratar med frykstarska för en växlings skull. I speaking Värmland speak today so people understand. Jo, de här ryska vännerna, det har ju blivit som våran egen familj. Vi har ju många vänner där nu då, och vi har ju kunnat bidra med lite pengar då från insamling tack vare museet och Görans berättande. Och vi trivs väldigt gott med det här folket och vi försöker åka över vartannat år och försöker att ta hit vänner också vartannat år. När vi först träffade de här ryska vännerna så kunde vi ju ingen rysk utan allting gick ju via engelska och det har ju varit arbetsspråket oss emellan fortfarande, men ju mer ryska jag lärt mig desto mer får jag ju praktisera den där borta. Det är ju väldigt roligt. Ja, och sen då så har den ju detta med bygdeforskning som man håller på och roter med. Detta var väl kanske ett intresse som började när jag var 4 år då när syster till mormor och döttern fick en massa grejer. Började intressera sig och sen är det ju naturligtvis utvecklades under årets löp. Och sen då så har det ju blivit tokonen av träff gammalt folk att en sitter där och dricker kaffe och lyssnar på vad de säger och det är inte ett dugg ont och anande vad en håller på med. Och så blir det att när en kommer då med bil till första bästa parkeringsplatsen så skriver en upp vad jag pratar om. Nej, en får väl se till någon gång att en gör någon sammanställning på allt den har samlat ihop, men när det ska bli det vet jag inte. Om det någon gång blir någon ordning på det. Huvudsaken är att det finns noterat. Har en riktig tur så faller den ifrån hastigt och lustigt så det får någon annan reda på det. Och det kan det ju ha så gött. För det är ju inte bara här. Jag tror att det är dygnliggna sen. Det är ju överallt. En skulle naturligtvis katalogiserat. Men det är väl på det viset att en har så mycket uppgift att ta reda på så börjar den sätta sig och ska ta ordning på tåg som en redan har fått reda på så blir det inte något nytt som kom in. Och det där som en har fått in, det finns ju det, men vad har jag här för nu då?
Bevares vel, sier jeg bare. Det skulle skvallerkjæringer ut på bygda si. Oi, oi, oi. Jeg tror at den har skåpgjømmer her og der. En sak ser den ikke om det ligger. En pern er bra å ha til hånd i fall. For det skal antecknes nå. Ja. Kanskje det skulle gå til nøst. Gjøm. Og tet lite grann om vi eventuelt skal forsøke å få en ordning på det noen gang. Det var kanskje ikke så dømt. Det var vel i Mørare. Vi skulle se den här filmen på hembygdsgården igen. Jag tycker jag visst den så mycket gånger så jag är rent trött på den, men en får väl löv och visen. På 1970-talet då blir jag ju anmodad av hembygdsföreningen till att göra en bygdefilm. Jag har ju aldrig film förut, men det fick väl orden sig rätta. Nu vill de se en då. När en tänker efter så är väl djur det enda som är riktigt naturligt. Folk gör sig ju till. Svea vid ledstenen och den här grisen tycker jag blir riktigt bra. Det tycker jag nog är det bästa utav alltihop. För det är inga konstigheter. Det enda dugan hans masker och äter. Och är precis som folk vill jag på att säga. Eller som en vill att folk ska vara på en film. Helt naturligt. Djur är som det är. Skulle ni ha med folk och instruera den så fick ni en löv och göra den fin i syna och så där. Men djur, det är inga konstigheter och Svea uppförde sig bra hon med, trots att hon var människa. Ja. Äntligen var det gjort. Ja. Ja, tack, tack. Med tanke på hembygdsföreningens ekonomi så har jag inte vänt mig att fått ett enda dugg för detta. Jag var ju elektriker i Torsby då i 11 år och det var samtråder fram och tillbaka. Varenda dag sen. En trutten ju på detta, det var liksom likadant på något vis. Och så var det en annons i Fryksdalsbygd där, och där det stod att de sökte kyrkvaktmäster hit till Öster Äntevik. Jag tänkte att det kanske kan vara någon chans på. Det är väl omväxlande arbete och ner till och lite annorlunda. Och jag hade ju en så rasande tur, för det var väl när socialfall och när fyllos som sökte den här platsen. Jag fick det ju. Och det blev ju naturligtvis i omställning på något vis. Prästen på den tiden var ju Sven Krag då. Han gick ju igenom med mig här då hösten skulle vara. Och när vi kom ut i vapenhus här på kyrkan då, så spände han öga i mig och så sa han då. Så nu vet du det, Göran, att kommer det turister här nu som har frågor så ska du kunna svara på dem. Och är det så att de vill ha en guidad rundtur här i kyrka eller kyrkogård eller omgivningen här, så ska du kunna ställa upp, sa han. Så nu gäller det för dig att läsa på läxa så du kan det här. Jag svarade väl inte så mycket på detta, jag sa väl bara att jag får väl ordna sig. Och jag tänkte för mig själv att denna läxa kan jag nog så pass bra så att det ska nog kunna ordna sig. För ett visst intresse utav Selma Lagerlöf har han ju alltid haft. Det är ju i personlighet som har fascinerat en på något vis. Och det blev ju precis som han sa, där kom ju turister. Och ibland kom det ju tåkor som var väldigt utbildade. Det var ju litterära professorer, allt vad det var ibland. Så en fick ju lära sig mycket som en inte visste med. Kommer en till er kyrk som en inte har varit inne i förut, så vill en ju i allmänhet ha lite kyrkohistoria. Och det brukar jag väl ta lite lagomt sådär. Grundstenen till den här kyrkan har lås 1795, men sen dröjde det nästan 50 år innan kyrkan var invigd. Så det var inte förrän 1848. För det mesta är det ju så att när det kommer turister hit så vill de ju ha Selma Lagerlöfs berättelser. Det finns ju åtskilligt utav dem givetvis.
Och då gäller det ju att välja ut någon som jag tycker passar för dagen, beroende på vilket humör jag är själv. Detta är väldigt praktiskt, det är bara att anpassa sig till egna humör och sen får folk höra någonting. Och så tycker de att jaha, det var token. Och då vet inte att jag kanske kunde ha tagit något som var mycket bättre. Det verkar nästan som om mjögeltelegrafen skulle gå. För det blir ju mer och mer ringing och mer guiding. Sen finns det ju det förstås som är sur för detta. Att jag går där och guider turister. Det ska ju naturligtvis inte kyrkvaktmästaren gör. Han ska väl städa kyrka och gå och rot i baken. Men som sagt, arbetsbeskrivningar gäller än. Och så länge som inte nöna har ändrat på det, så får jag väl se till och följa ut. Det hände även en gång i kyrka här att Selma Lagerlöf satt på Mårbakas bänkplats och vänt sig om innan gudstjänsta. Och så var Gustav de Sjö i Vika där med sin mor. Han var 8 år då. Och hon tittade på hömmen i flera minuter så mor hans blev rent irriterad. Sen när hon kom hem efter gudstjänsta så har hon blivit riktigt rasen för att uttrycka sig på fryksdagsvis. Så då sa hon det till Kärnskin. Ja, denna Selma på Mårbaka satt och nöstirrade på våran stakars Gustav i flera minuter. Käringurslingen skriver vad när eländighet om pögstakorn. Det var ju ett omdöme som inte var så snällt. Sen kan jag ju även avslöja det att ett av mitt livs största bakslag är det att jag är född 100 år för sent. För har jag varit född 1849 istället, då är jag över 9 år äldre än Selma. Och då har jag sett till att gifta mig med henne. För jag har ju sett ungdomsporträtt utav henne. Och ni vet, människa är ju så jag blir alldeles i fingrarna. Och där vet ni att ser ni ett kvinnfolk och blir token, då släpper den inte taget men har sett klora i. Och där förstår väl var och en här att har hon haft en riktig kär i huset så har det inte blivit någon skriving utå. Men nu blir det som det blir. Och den närmaste jag kom Selma Lagerlöf någon gång, hon var ju död 1940, själv var jag ju född 9 år senare. Men jag kom henne så pass nere i alla fall så min första bilfärd ifrån BB i Karlstad och hem, det gick ju i en taxibil som var Selmas sista privatbil. Så där låg jag nyfödd i baksätet där Selma Lagerlöf var söt en gång. Så blir det väl lite bättre. Just det är grön färg idag. Ja, det är väl Bamsefar som är i tjänst. Det är ju trevligt att kyrkoherden kommer hit då och då, så inte bara för kommunistern. Och sen sagt, det är ju inga problem. En, två och tre. Viker allt enligt instruktioner efter liturgiska regler. Så. Och så palla. Och så kalkklädet. Och så bursa där och korporalduken där. Ja. Och så. Och så är det klart en tjänstgör vid gudstjänster givetvis plockar fram det som ska vara och ser till att det är blommor i kyrka och ljusstakor ska fram och tog som är stöldbegärligt ska ju ut ur kassaskåp och så ska det ju vara rätt liturgisk färg inför söndagen. Och så brukar man i regel stå i vapenhus eller utom och välkomna folk hit. Det ser väl bra ut som kyrkvaktmästaren inte kryper ihop i vrån och gömmer sig utan ett ansikte för kyrka utet. Det är
är ju så att nu för tia så har jag ju 50% här då i Östra Äntevik och 50% i Sunne och arbetet går ju ut på till städlokalan här och höll ordning och reda. 27 som tog nattvarden. Nu ska väl domkapitlet bli nöjd med den söndagen om de granskar statistiken tycker jag. Ja. Så. Och sen kan det ju inträffa ibland att den nästan får vara istället för prästen. Det vet jag inte om det direkt ingår i kyrkvaktmästarens arbete, men ett tag så blev det ju felannonserat. Det stod att det var gudstjänst klockan 11 i en del tidningar, och en del tidningar stod det i att det var gudstjänst klockan 18. Det var ju på den tid som Margareta var här, så sa att det är bäst vi kör bägge tider, alltså, för det kommer nog folk både 11 och 18. Och klockan 11 så kom det ju folk, jag tror det var 24 personer som kom så, och sa åt mig att du Göran, sa, du kanske kan ta en predikan åt mig, sa, för jag bara skrev igen och jag kan ju inte ha likadant både nu och i afta. Så det gick väl bra, jag berättade lite om mänskliga relationer där. Och en farbror min, han var ju psykologisk på något vis. Så det gick ju riktigt bra, för jag lov att säga, för folk applåder faktiskt, och det var ju lyckat på något sätt. Och sen klockan 18 då kom det 35 personer. Och det var ju en del av dem som har varit här på förmiddagen. Så det var ju rent en lyckad dag på något sätt. Sen finns det ju även saker som inte är riktigt inofficiellt. Det är väl så att det är lite halvhemligheter. Det var ju så att Selma Lagerlöf låg ju ofta efter med ekonomin. Det här torde nog inte någon på Mårbaka, men vi har i alla fall sett ett brev som är bevarat där hon skriver till Ellen Lund, nej, till Valborg Olandre, där hon skriver att snälla du, ta ut arseniktabletter åt mig på apoteket. Går jag dit själv så blir det ett himla rabalder. Och vi vet det att hon drack sherry och åt arseniktabletter på nätterna för att det höll sig vaken, för att det kunde skriva. För hon har ju fått betalt i förskott och då gällde ju att böckerna i ordning. Och då kan ni nästan säga att en förstår det att en hel del av Selmas böcker är skriva i lite halvberusat tillstånd. Och det kanske till och med blir bättre då, jag vet inte. Det är ju tur att den har elektriker i bakficka och har behörighet kvar, sen har rätt att göra en hel del. Det är ju inte bara kyrka som ska städa, sen har ju reparationer med. Det var här som företrädaren min då jämmer sig så väldigt när han skulle upp för farbror Eberhards köffert stod ju här in på kyrkvin en gång i tia. Och så kom det ju turister och skulle titta på den här ont i benen hade han, så han skulle gå upp med dem. Och han sa ju det att, ordagrant citerat, om inte denna fördömdade kärringharpa bor på Mårbaka har skrivit den här förbankade köfferten i boka, så att han inte behövt då rentera för att trappan dagen i ända med turistjävlar som ska tåla om allting. Ja, det var ju ett uttalande som inte var så värst kyrkligt direkt. Då får en dra till då och då. Rändegårds Mia var väl här och gjorde i ordning detta för några år sedan då, för det har ju inte, men har i alla fall höll så det svetsingar och höll upp i det åtminstone. Dom, dom och ding, ding. Nu har stegurslingen höll i 200 år, så skammel höll det här minuter med, hävrar man lite ramlötnad. Ja, så där då är jag äntligen här uppe i alla fall. Sen kan
vräk sig upp i de fyra vera. Och byten av lampurslingen. Det är så typiskt på hösten att det ska gå. Det är väl åska, förstår jag. Ja, det är rent trevlig utsikt här uppifrån. Jag som kyrkvaktmäster så får den vara helt i hallo på något sätt. När jag började här så räknade jag ju med att trädgården och alltihop här det skulle bli Öster Enteviks svar på Versailles. Jag till och med skröt om det. Men jag tycker mer och mer att det blir Öster Enteviks svar på Jerusalems förstöring. Men med lite fantasi så ser jag att då blir det en rundel där och en väg så och så. Så ser den tillbaka. Så det har väl gått rent bra ändå förstås. Det är bättre att se tillbaka än att se framåt ibland. Och då ser det väl lite mörkt ut. Men å andra sidan kanske är tvungen att se tillbaka för att kunna blicka framåt. Och blickar den tillbaka så märker den ju. Det liknar nu. Ja, det är allt mycket. Ska vi ge oss för idag kanske, Göran? Ja, jag tycker att det får räckt med så pass jag för all framtid. Inte bara idag. Nej. Oj, oj, oj. Vi har ju rätt mycket nu. Ja, västnäs in i Norden. Vi har ju på i flera år faktiskt. Ja, det är ett par års tid minst. Ja, vi började väl med Värmlands mittpunkt. Ja, det gjorde vi. Ja, visst. Det var ju köket här. Ja, jag låg på soffan. Ja, det gjorde du. Och Katta var lite då. Ja, visst. Ja, herregud. Det var ju förståeligt. Ja, jag har hört mycket nu. Ja, jag har fått höra mycket berättelser. Ja, visst. Dina baktalt folk. Ja, det värsta är ju om den önsen skulle vara levande och känna igen sig. Ja, eller någon släkting och så, vet du. Det kanske är snarstöken. Tror du det? Det kan ju vara känsligt, så det, det kan det ju absolut. Mm. Ja. Jag slutar med ditt helt på utsikten. Och över jag. Ja, det är fint här, tror jag. Ja, det är mil bort till Gullsbysätra. Ja. Det är nästan lika långt som filmen, det tycker jag. Ja, du. Och den är väl i mil med, ja, den minst. Ja, oj, oj, oj. Ja, du. Nej, vi ger oss nu. Nu ger vi oss. Nu får det vara nog. Ja, det säger vi. Ja, du. Lycka till. Ja. Vad tror du om det då? Ja. Borde du ha klippt bort något mycket så tror jag att detta blir riktigt bra. Jag sitter här och njuter av världen och känner mig belåten.